den här ser du. Ja. Den här vet du. Ja. Det var han. Ja. Han går fram och tillbaka. Det är så kul. Ska vi sitta på stolen just nu? Varje år lite rött i benen, vet du. Det är så att titta. Jag har aldrig hört någon barn så glad, förstår ni. Jag tror aldrig jag har hört någonting som var så glad. Kan du filma honom när han skrattar så glad? Ja. Ja, men tänk. Ska vi se vad han gör för någonting? Titta, nu ska han äta. Ja, kolla. Vad är roligt Vad är ändå. glad. Han blir så tyst med Man var fågeln. så glad, förstår ni. Vad fina blommor. Du backar ju. Hur han är det, säger han. Nej. Akta fingret där. Ja, då, nej. Då kanske det slutar det glada i sådana fall. Jag får inte köra. Ser du hur han klättrar? Va? Det är den han grabbar tag så får han bara ju sånt tag. Pippi ser med lite förundrad över vad det heter i filmer. Jag är så glad. Allt vad ni har köpt, är det här mina saker ni har köpt åt mig? Ja, vi köpte lite extra. Tror du att det var era korv? Nej, vi äter ju inte korv. Det är din. Jag kör en gång. Oj. Oj, det är högt från den här smören. Ja. Vad var gammal mormor för något? Kolla hur spännande. Tänk att hon har göra en liten kille så glad. Det var ju roligt också. Nu var den där överraskningseffekten nog gått över lite. Ja, nu är det så roligt. Ja, det var kul. Nej, alltså han ska ju skratta så där, men bara... Jag har aldrig sett något liknande. Nej, men det är väl härligt att det är så, blir så glad då. Ja. Ska vi äta lite Man kan nu bli glad efter? av så lite. Ja. För honom var det nog mycket. Ja. Ja. Klättrar han lite för bilder. Ska du ta lite mat då?